It was a little bit a conflictive guy. Not easy to manage. När han ställde höga krav på min pappa. Han sa till mig, du är ingenting förrän du blir något. Typ ute i Europa. Han har inte förtroende för många. Va? Det måste vara rätt ruskigt i den åldern. Man inte har någon som man kan vända sig till. Va? Vi flyttade omkring rätt så mycket. På ett år kunde vi bo på två ställen. I know the very first match he played. I see him getting the ball on his foot, makes his movements with his big, strong body. The eyes were like fire. Han ska hitta sin plats i laget här. Han är liksom inte stjärnan än. Han tror att han är det. Jag spelat bra helt enkelt. Jag var dålig så mycket stress. Och se så cool. Så kylig han är denna 18-åring. Zlatan Ibrahimovic, toppforwarden som alltså kommer att spela i Ajax. Jag säger till Zlatan, if you fuck me, I fuck you. Man saknar familjen, kompisar. Man saknar det man hade i Malmö. There is a big stadium and there are 60,000 people and you have to show that you are worth 9 million fucking euros. It's not easy. Thank you.